God kväll allesammans och varmt välkomna till Debatt i Lund, detta vattenhål för kunskapstörstande och forum för fria tankar och meningsutbyten. Jag heter Lars Mogensen, jobbar till vardags som radiojournalist och ska försöka hålla ihop den här kvällen tillsammans med er och vår kvartett här bakom. Vi befinner oss på Café Aten, mitt i centrala Lund, mitt emot universitetshuset. Och det säger jag främst för er som följer oss via webben eller kunskapskanalen. Jag antar att ni som är här vet ungefär var ni är någonstans redan bra. Den här kvartetten hoppas jag ska komplicera tillvaron för oss en liten smula ikväll, eller i alla fall ge oss ett och annat att fundera över. Vi har Bi Puranen, arbetar vid Institutet för framtidsstudier och är dessutom generalsekreterare i World Value Studies, alltså den globala forskarnätverket som förser mänskligheten med rapporter och studier om vad människor anser vara viktigt och rätt och riktigt i olika delar av världen. Vilka värderingar som är viktigast och slår igenom i olika världsdelar. Det ska du få utveckla mer sen. Kejsar Mahmud är författare till boken Jakten på svenskheten. Och det är alltså utav Kejsar som vi har lånat rubriken till kvällens debatt. Kejsar åkte runt på sin motorcykel många hundra mil i Sverige för att försöka ta reda på vad svenskhet kan tänkas vara. Ett svar handlar om surdeg, men jag tror inte det är bara det, va? Nej. Och lök. Lök också. Surdeg och lök. Dan-Erik Andersson är lektor i mänskliga rättigheter vid Centrum för Mellanösternstudier vid Lunds universitet. Har jobbat mycket med saker som handlar om våldsbejakande extremism och hur man förebygger radikalisering och sådana saker. Forskar nu bland annat om vad som sker i mötet mellan unga människor som kommer till Sverige, nyanlända asylsökande och flyktingar, och de institutioner som de möter, skola, HVB-hem. Därför att de här institutionerna ska väl vara de som förklarar vilka regler, normer och så som finns i Sverige, vilka värderingar som är viktiga. Det ska du få utveckla. Sist, men långt ifrån minst, Per Brinkemo, journalist och författare till boken Mellan klan och stat, som handlar om vad som sker med människor och i mötet mellan människor som är uppvuxna i ett land utan en existerande stat, utan existerande rättsstat, ett klansamhälle som är begreppet Per använder. Vad händer med dem? Vad händer i mötet med det svenska? Det handlar alltså om svenska värderingar här ikväll. Vi har precis skakat hand med er. Är det en svensk värdering att man skakar hand när man träffas? Eller är det som att man tar av sig skorna när man kommer hem till folk? Mest en slags vana. Ni minns att det gick för miljöpartisten Yasri Khan som vägrade skaka hand med kvinnor. Hans politiska karriär tog ju tvärstopp just då i alla fall. Stefan Löfven satte ner foten, höll jag på att säga, men det är ju väldigt korkad metafor när det gäller handen. Alltså, han var tydlig när han sa att i Sverige hälsar vi på varandra. Man tar i hand både med kvinnor och män. En tydlig markering. Och nu pågår det, som ni vet, en animerad debatt om huruvida den muslimska församlingen i Växjö ska få ha bönutrop några minuter på fredagarna. Det skulle strida, menar kritikerna, mot den svenska grundlagsskyddade religionsfriheten. Vi som inte är muslimer ska slippa höra religiösa påbud. Det skulle kränka den friheten. Och de här sakerna är ju bara några av verkliga eller konstruerade exempel på när värderingar krockar. Det pratas en del om det, och det kommer att pratas ännu mer om de här sakerna inför valet. Och då brukar det vara så här att antingen måste vi värdera upp, värna och skydda de svenska värderingarna. Det är det ena läget. Det andra läget säger att det finns inga svenska värderingar. Vi lever i världens modernaste land, landet lagom. Alla värderingar här är ju universella. Två helt olika sätt att se på den där saken. Men värderingar finns ju, de styr ju hur vi har det med varandra, hur vi beter oss i vardagen hela tiden. Men frågan är, finns det några specifikt svenska värderingar? Jag skulle vilja ha ett kort svar på den frågan först, och sen ska ni få utveckla det. Bi, finns det några specifikt svenska värderingar? Inte om vi med det menar nationalstaten, alltså svenskt i den meningen. Däremot så finns det ett djupt rotsystem i hela norra Europa, som Norden är en del av, som handlar väldigt mycket om frihetliga värderingar och som är starka och välgrundade.
lag bygger land, alltså detta med att ordet, alltså att man är lagom betyder egentligen enligt lag, inte att vi är i mitten av något utan enligt lag. Och det som har kodifierats sedan långt, långt tillbaka i lagstiftning, till exempel landskapslagarna, kvinnofridslagar och så vidare, det är starka värdemönster som finns, men de är inte specifikt nationalistiska eller svenska för det. Okej, det var en inledning. Kejsar Mahmud, du åkte runt på din motorcykel. Finns det några svenska värderingar? Jag tänker, eftersom i Sverige svarar vi verkligen på frågor så som man blir tillsagd, så kommer jag svara, ge ett kort svar. Så ja. Ja. Tack. Skönt med folk som gör som man säger. Dan-Erik Andersson, finns det några svenska värderingar? Då säger jag nej. Tack. Och Per Brinkemo då? Ska jag säga en ja då? Ja. Både och. Jag var så inne på vad du svarade, Bi. Att det finns ett kulturellt eller värderingsmässigt centra i norra Europa. Men sen tar sig dessa värderingar lite olika uttryck i olika delar av de här länderna. Okej. Okay. Men då har vi ett ja, ett nej, ett ja och ett bis, lite mer elaborerade svar. Men Kejsar, hur menar du att det finns svenska värderingar? Nej, men jag tänker att det finns ett antal värden som vi förvisso delar med ganska många andra länder. Men den själva uppsättningen finns och är ganska unik. Jag tror att problemet, apropå varför jag också egentligen ville svara ja, men eftersom jag inte fick det alternativet så tog jag inte det. Men, och det gör med att vi har en tendens, både de här exemplen som du räknar upp, så pratar man ju om värderingar som om det vore ett antal beteenden eller ett antal åsikter eller värden som många i Sverige delar. Någonting som vi alltid har gjort. Och det är klart att det finns ju inte. Men däremot är det helt klart att det finns ju värden här och nu som vi gärna vill identifiera oss med. Bara för att ta ett konkret exempel. Jag bara tänker på de flesta av oss som har turen egentligen, kan man säga, att gå till ett jobb. Vi har ju, på våra arbetsplatser har vi oftast värdeord. Alltså värderingar som vi vill förknippa med. Och de fyller ju två syften. Ena är ju att det är vårt sätt att berätta om vilka vi vill vara. Alltså inte vilka vi är och hur vi gör, utan vad är det vi vill vara. Är det sådana där ledord som firman har spikat upp i entrén? Liksom? Exakt. Mm. Och sen så är det så att, jag menar, varje sammanhang så är det så att det värsta vi människor vet, det är att bli uteslutna ur gruppen, oavsett om det är om ett land eller en arbetsplats eller vilken annan förening som helst. Och då vill vi ju göra rätt. Och vi vet ju att lagar, eller om man tar på en arbetsplats, det som regleras, det är väldigt lite. Ganska mycket av det som sker mellanmänskligt, det är oftast inte reglerat. Och då behöver vi ett antal, vad ska jag säga, någon sorts värdemässig kompass som vi kan använda för att se att vi är på väg åt rätt håll. Du skriver i din bok många intressanta saker, men bland annat att när man är en del av normen reflekterar man aldrig över den nationella gemenskap som man på något märkligt sätt är en del av. Var det någonting du upplevde som ser annorlunda ut och som är född i ett annat land? Ja, nej, men absolut. För jag brukar tänka på sociologen Thomas Hyland Eriksen som har sagt att det sista en fisk blir medveten om, det är vattnet. Och så brukar jag faktiskt tänka lite när jag tänker på att folk som är väldigt, känns väldigt självklara i både gemenskapen och också kring det här med världen där de känner sig trygga. Att man oftast inte reflekterar över det. Och jag tror att det är det som är ett problem för många som antingen gör olika typer av klassresor eller flyttar hit. Att man känner av att men det finns någonstans ett rätt eller fel. Eller inte rätt eller fel, utan mer lämpligt och olämpligt. Lite mjukare. Men som man oftast får veta i efterhand. Att man bröt de reglerna. Bara för att ge ett konkret exempel. När jag flyttade hit till Sverige. I Pakistan är det vanligt att man har uteskor inomhus. När vi flyttade till Sverige så fick vi lära oss då att i Sverige tar man av sig skorna. Nu under senare åren så har jag börjat umgås i sammanhang. Det är helt plötsligt upptäckte att på någon tillställning att jag var den enda som hade på mig strumpor.
De andra hade skor. Simpelthen skulle man lära om att i Sverige så har vi faktiskt skor också ibland. Och det är en sån här, kan låta som en banal exempel, men det är den här typen av exempel att det finns värden och det finns saker och ting som är rätt eller fel inne och ute. Men vi pratar sällan om det. Och jag tror faktiskt att det gör med att vi inte har någon vana av att umgås med olikheter. Det gör att vi aldrig har varit tvungna att prata om allt det där som... Du menar, vi i Sverige har inte behövt hantera olikheter för det har varit ett ganska homogent samhälle? Ja, eller både och. Men vi har haft en idé om att vi är relativt homogena. Mm. Sen vet vi att det är massa olikheter som har fått stryka på foten under hela, när man skapar en nationalstat. Mm. Tack så länge. Dan-Erik Andersson, du sa nej, det finns inga svenska värderingar. Hur menar du då? Ja, varför sa jag så? Nej, men jag tänker, jag tycker det låter jätteklokt det som Bi säger, Kejsa säger och Per säger. Men jag, om man då står fast vid mitt nej här så finns, jag tycker det är helt uppenbart att det finns inget enkelt avgränsbart svenskt i de värderingar som svenskar eller de som lever i Sverige omfattar alla. Det är ju väldigt uppenbart att vi är djupt oense, inte minst om frågan om svenska värderingar. Så att, och jag tror att det finns en fara i detta med att tydligt försöka mejsla fram vad som är svenskt. För att, och det som lyfts fram är då är oftast inte att man tar av sig skorna eller skakar hand, utan det är sånt som ett sekulärt samhälle, möjlighet att självförverkliga sig, kvinnors och mäns lika rättigheter, individualism och så vidare. Ja, och jag tycker att de som ofta talar om svenska värderingar idag, de är ute efter att avgränsa, tydligt avgränsa ett vi som då ska vara människor som har levt i Sverige väldigt länge och som har vant sig vid att leva på ett speciellt sätt. Och de som har kommit hit under senare tid, de hör inte hemma i detta och det är väldigt svårt att ta sig in och ta sig an de här värderingarna som vi har. Mm. Och då tycker jag i ljuset av det, då skulle jag nog stå fast vid att nej, det finns inte, utan det här, det finns en massa olika värderingar i Sverige. Du skriver en debattartikel som publicerades i Sydsvenskan häromdagen att det är å ena sidan orimligt att hävda att det finns svenska värderingar, och sen bara en rad längre ner så säger du att det är lika orimligt att hävda att det inte finns någonting som kallas svenska värderingar. Får du ihop det där? Ja, det kan man väl få ihop. Alltså, det, jag menar ju att om man utgår ifrån det som Bi Puranen och World Value Survey sysslar med, så de här graferna som väldigt många har sett, så är det ju uppenbart att Sverige utmärker sig i vad de som har tillfrågats i de här undersökningarna värderar. Och att Sverige då värderar ett sekulärt samhälle väldigt högt, och vi vill gärna att mycket av våra livsval ska styras individuellt och sådär. Och i så mått kan man säga att de institutioner som vi har skapat och de institutioner som formar oss, de är ju svenska. Mm. Men inte i första hand, skulle jag säga, värderingar, så som man ofta tänker sig att det handlar om vett och etikett och hyfs och sådär. Men vi bollar det till Bi Puranen då, för som sagt, många har sett de här studierna från World Value Survey där Sverige hamnar längst upp i ena hörnet på individualism, sekularism, självförverkligande, frihetliga värderingar. Alltså jag tycker nästan att man skulle kunna vända på hela diskussionen och istället för att titta på vad är som särskiljer, vad är det som är lika, vad är det vi har som är universellt, vad har vi som vi kan säga att det här är genuint mänskligt, det här är någonting som är eftersträvansvärt i princip var man än bor på jorden. Och då kan vi se att när vi frågar omkring vad människor tycker det är viktigt att förmedla till sina barn. Det är ett rätt intressant frågebatteri där människor är helt överens om att oavsett var man bor på jordens yta, att ta ansvar.
ansvarstagande är någonting som hela tiden kommer upp som någonting väldigt viktigt. Då kan man ju göra tankeexperimentet, om vi nu bygger på vad hittar vi som är gemensamt för en del av våra värderingar som kanske sticker ut, är lite eljest som man säger uppe i Västerbotten, så är det ju också sånt som finns överallt i och för sig, i alla delar av världen. Det är inte universellt i den meningen att det är dominant universellt, men det finns där hela tiden. Det du är expert på, som mänskliga rättigheter, är ju just, har ju lyckats fånga och kondensera en målbild av vad vi vill med världen. Alltså man tittar på värderingar som jag tolkar det. Och sett i det där perspektivet blir det vi ser då i World Value Survey en tydlig bild av att frihetliga värderingar, inkluderande, hög tillit, inte bara till de människor som man känner utan också till människor som man inte känner. Ja, Sverige har ju en exceptionellt hög tillit för myndigheter, och polis och så vidare. Extremt högt när det gäller tillit i de nordiska länderna, vilket är väldigt viktigt. Men det betyder ju också att man har en öppenhet inför att vara annorlunda, att vara eljest, till exempel HBTQ och så vidare. Alltså att det finns en väldigt, och en ökande tolerans, vilket jag tror är viktigt att i dessa tider när man talar så mycket om populism och vad som händer på andra änden, så är det faktiskt så att frågar man folkflertalet så ökar toleransen för att tänka och se på andra vis än det egna som man tidigare gjort. Men feltolkar man då de här era forskningsresultat där Sverige ligger som en liten extrem ö uppe i hörnet, och man tänker att i Sverige har vi värderingar som är annorlunda än ganska många andra länder? Alltså, nej, egentligen så är det inte Sverige som ligger där uppe, utan det är hela de nordiska länderna som ett kluster. Norge, Danmark, Sverige är något lite Holland. Mer, men Norge, det är liksom hela tiden den där. Alltså, vi ska ju tänka att väldigt mycket av de värderingar vi talar om kommer långt före det fanns nationalstater. Och vi ska också minnas att Finland och Sverige har hängt ihop. Norge har vi varit i union med. Skåne där vi nu, det har ibland varit danskt och ibland varit svenskt. Alltså det blir lite meningslöst med dagens gränser av en nation när man pratar om det. Och därför blir begreppet svenskhet, tycker jag, lite... Man får vara försiktig med att använda den sortens begrepp, därför att det är en anakronism egentligen, därför att värderingar är någonting som går mycket djupare och som har mycket längre tidsutdräkt, och där det finns mycket mer av rörelse inom hela, kan säga, norra Europa. Mm. Per Brinkemo, författare till boken Mellan klan och stat, somalier i Sverige. Det handlar inte bara om somalier, utan det handlar om människor som kommer från det som du kallar för klansamhällen. Hur tänker du om det här? Du sa ja, att det finns svenska värderingar. Alltså egentligen tycker jag det är väldigt svårt att prata om värderingar. Jag skulle nog hellre prata om kultur eller lag. Genom vilken värderingar skildras, så att säga. Alltså låt mig backa bandet lite grann till när jag började arbeta i en källare i Rosengård, en somalisk förening. Jag hörde hela tiden där från folk, ni är så konstiga i Sverige, ni har sån konstig kultur. Och jag hade väl aldrig särskilt mycket reflekterat över vad Sverige är för land, vad svensk kultur är, vad en myndighet är, vad en stat är. Och så började jag förstå att, men herregud, här är människor som har en mycket begränsad erfarenhet av en stat och myndighetsutövning. Och så kommer de till oss. Och vad är vi kända för? Någonstans där började jag få syn på Sverige på ett helt nytt sätt. Blev medveten om det och började det nästan titta på Sverige med migrantens ögon. Och det var, jag ska inte säga skrämmande, men det var lite chockerande. Därför att precis som du sa där med fisken i vattnet. Jag hade ju simmat runt där i svenskheten då. Eller om man nu ska vidga begreppet till klustret i de protestantiska länderna. Och aldrig reflekterat. Och det är väl så svenskar är generellt sett. När man får frågan liksom, vad är svensk kultur, så ser vi ut som fisken i vattnet. Vadå? Vi har väl ingen. Men det är brytningen med det annorlunda som man får syn på det egna. Och... jag tror att vi ska vara väldigt stolta och glada och tacksamma för att vi lever i en värld där vi, eller som ser ut som vår del av världen ser ut. Och det är därför människor kommer hit som flyktingar. Men jag själv är så otroligt mycket mer behjälpt av att prata, röra mig med de här begreppen klanstat. Att människor kommer från
länder där man inte har erfarenhet av en stat eller kommer från dysfunktionella stater. Och vi har haft nåden att växa upp i ett samhälle med generellt sett oerhört välfungerande strukturer, myndigheter, institutioner. Och vi har en lång och obruten linje av institutioner sen. Man brukar ju räkna från Gustav Vasa och sen Axel Oxenstierna som lägger grunden till förvaltningarna. Och det finns faktiskt inget land i världen som har så lång och obruten linje av fungerande institutioner. Och det har gjort någonting med oss. Men det ser inte vi själva. Och det är därför, om man nu ska prata integrationsfrågor, det är därför jag tror att vi är så extremt dåliga på att möta generellt sett de som har andra erfarenheter. Du skriver i boken att en viktig insikt är att somaliernas, i det här fallet, somaliernas inträde i vårt samhälle inte innebär att en främmande kultur möter vår normalitet. Alla kulturer är annorlunda, också den svenska. Men vad kan det handla om konkret som blir knas i det här mötet då, mellan dina somaliska vänner och det svenska? Du skriver om svenska förskolan till exempel. Alltså när folk kommer hit och möter förskola så är det väldigt många som inte vet vad en förskola är, därför att där har man just i den utvidgade familjen tagit hand om barnen. Nu är det en institution som gör det, men kanske ett ännu bättre exempel är ju socialtjänsten. Hur kan en myndighet ha mandat att tala om för folk hur man ska uppfostra barnen och till och med ha mandat att frånta barnen föräldraansvaret om man anser att barnen eller föräldrarna inte sköter sina barn på rätt sätt, så att säga? Det ses ju inte bara som hotfullt för mamman och pappan, utan på hela den grundläggande struktur som i hemlandet varit förutsättningen för överlevnad. Och där har vi varit väldigt dåliga på att förklara varför vi har det här systemet, vilka linjer bakåt som finns och varför vi har det och varför vi anser det vara så viktigt. Därför att världen är olika organiserad, och en stor del av världen är organiserad kring stora utvidgade familjer som kan kallas klansamhällen. Sverige har varit dåliga generellt på att förklara hur saker och ting funkar här, vad en förskola är eller vad en socialtjänsten är eller vilka normer som gäller. Vad säger ni andra om det? Nej, men jag är lite nyfiken på det här argumentet mot att det inte skulle finnas värdering eller svenskhet av att det inte är unikt. Det är just den uppsättningen i Sverige. Eller att det inte skulle vara tidlöst. För det är oftast det som är argumentet, jag tänker det du pratar om. Men om man skulle likna, apropå, jag sa ju att dina boken fanns en lök med. Mm. Och det är egentligen mitt sätt att beskriva svenskheten. Att det är klart att om man liknar en människas identitet, samma grej med värderingar, att det är en lök med olika lager, så är det klart att vissa av de här lagren kommer vi dela med andra länder som också har liknande institutioner, för att det är det vi människor gör. Vi skapar ju i efterhand idéer om vilka vi är för att egentligen rättfärdiga våra institutioner. Och det andra apropå det att det är klart att vi har värderingar, men de förändras ju. Det är bara att titta på vår lagstiftning. Jag menar, den lagstiftning som riksdagen är med och fattar beslut om, det är ett uttryck för olika värderingar. Mm. Inte kanske som vi nödvändigtvis har, utan som vi vill ha. Och där vet man ju bara en sån här tråkig grej som att ja, men riksdagen avskriver ju massa lagar årligen och beslutar om nya. Så på det sättet uppdateras ju hela tiden, apropå värden. Mm. Men blir det fel om man inte vill säga eller inte säger att det finns värderingar i Sverige som är centrala? Vi behöver inte kalla dem svenska värderingar, men om man inte så att säga säger detta och detta är värderingar som är helt centrala i Sverige. Behöver vi bli tydligare med det? Exakt, för det var lite det jag var inne på. Att jag tänker att det är det som gör att det är väldigt svårt att befinna sig i Sverige, för man vet inte riktigt vad är det för spelregler man ska förhålla sig till. För vi försöker samtidigt skapa någon idé apropå modernism. Vi faller den här modernismen och lite postmodernismens fälla. Där vi tänker att men vi har ingen kultur, det du var inne på Per. Det är alla andra. Här är vi bara lite neutrala. Och det stämmer inte. Men det går emot all logik att vi människor behöver ju ha berättelser och... Mm. Bi, och sen får ni snacka med varandra. Jo, men jag tror att alltså man tar det du säger Per. Alltså om man föreställer sig att man kommer från Somalia som har fått ett skriftspråk för några decennier sedan, bara knappast ens det, och med ganska stor del av befolkningen
särskilt kvinnorna som är analfabeter. Och så kommer man till oss med vår långa historia av nedtecknat, skrivet, och landskapslagar som reglerar och som människor gjorde till sina, som gjorde att man förstod. Och sen där vi fick först i världen en obligatorisk folkskola i våra nordiska länder, därför att det var så viktigt att även flickor skulle kunna läsa och skriva, att man skulle ha gemensamt. Och där man tar steg för steg för steg och hela tiden driver lagstiftningen fram utvecklingen och gör det ännu idag. Det är ingen slump att vi var först i världen med att förbjuda barnaga till exempel. Därför att det ligger i sättet att tänka. Och då ser det här mötet där man knappt har ett skrivspråk. Det är klart att det blir kokobäng i det här om man inte är medveten om hur oerhört väsensskilt det är. Alltså det är och då blir ju frågan vad gör man då i den här situationen där vi är, där man kommer med med ett sätt att tänka och sen får man liksom inte det mötet, va? För att utan mötet kommer vi inte att fixa det. Och det är därför värderingar är viktiga. Jag menar alltså att visst, värderingar finns. Vi kan prata om individers värderingar, gruppers värderingar, till exempel en diaspora. Man tillhör den etniska gruppen och man behåller det som en trygghet när man kommer hit. Men vi kan också prata om hela samhällets värdegrund, alltså den lagstiftning vi har som det vilar på, hur vi reglerar att man gör saker och ting. Vi får åtminstone dela upp det i de tre nivåerna och sen titta på vad är det för tendenser som är i det här. Och sen se, vad gör vi då för att få de här mötena så att den där processen av att docka över. Och det handlar inte bara om så här gör vi här och tar i hand, utan det handlar om mycket djupsinnigare saker än det. Det handlar om vår människosyn egentligen och hur vi strukturerar oss tillsammans. Det där tänker jag håller med om att det är möte, men jag tror att det finns en återigen då den här jakten på vissa värderingar som ska enkelt kunna överföras, att man ska sätta sig i ett samtal och tala om varför Sverige är som den är och varför vi har vilka värderingar, de värderingar vi har. Det tror inte jag på. Varför inte? Nej, jag tror att det som bär värden och värderingar i Sverige, det är institutionerna. Och vi lär oss genom att möta institutionerna vilka värden som gäller. Och jag tycker att det är inte så att vi har... Ja, men om man tar förskolan igen då. Varför finns förskolan? Ja, ett perspektiv skulle vara det för att det är viktigt. Jämställdhetsarbetet har varit så viktigt för oss och därför så skapades förskolan, för att kvinnor och män skulle kunna gå ut på arbetsmarknaden båda två. Ja, det är ju en sanning, men det är också behovet av arbetskraft som har gjort detta med att vi har fått till barnomsorg för barnen för att man ska kunna bli produktiva. Så det är en samling av olika saker som inte är så lätt att reda ut. Men institutionerna finns där och skapar... Då menar du skola och förskola? Skola, förskola, det är ju det är föreningslivet. Det är massor med olika saker där vi lär oss och där vi naturligtvis skolas indoktrineras. Det är ju liksom inte bara snällt och gulligt och fina värderingar, utan det är också en stat och ett omgivande samhälle som formar svenskarna ganska så hårt. Och det är ju också därför vi hamnar upp i det här hörnet, för att vi har så starka institutioner. Men menar du då, det är mycket intressant, menar du då att detta är det som ska styra samhället, så att säga? Var går konfliktlinjen mellan då individers sätt att vara och förhålla sig i förhållande till de institutioner som vi har skapat? För institutionerna har ju inte skapats i ett vakuum, utan de har ju verkligen drivits fram av människor under lång tid. Ja, fast vi har inte... Det här tycker jag är en väldigt intressant, och var går de här gränserna? Och där tror jag ju att vi har ju avvecklat väldigt mycket av, vad ska man säga, den mellanmänskliga diskussionen av moraliska dilemman och moraliska frågor. Vi lutar oss mot institutionerna att de ska lösa de här konflikterna åt oss. Jag har till exempel i min egen syskonskara här nu, min pappa har blivit så gammal så att han klarar sig inte själv längre, utan han har flyttat in på ett äldreboende. I de flesta delar av världen här nu så hade det ju varit mina systrars ansvar att lösa situationen med min pappa här nu.
Men det är det inte i Sverige. Utan det är jag som bor i Lund som hjälper min pappa in på äldreboendet. Och där finns det professionell personal som vet, utbildade på hur man tar hand om äldre människor. De är utbildade i hur man hanterar begynnande demens. Kan ge honom bra aktiviteter och sköta omsorg. Och det är en vana och en slags värdering som är svår att förklara vid ett introduktionsmöte. Att så här går det till i Sverige. Det går ju inte. För att de människorna som kommer hit, de är ju helt beroende av att de gamla tar som hand om familjen. Som du kommer och säger att när de kommer in på en institution, det är klart att de slår bak ut. Men, och detta har ju också visat sig i värderingsundersökningar, att det svenska systemet för de allra flesta, det finns ju baksidor här. Vi är dåliga på att ta hand om våra gamla. Vi lämnar iväg våra barn till institutioner. Det finns baksidor med detta. Men på det allra mesta, de allra flesta tycker att detta är jättebra. Så efter några generationer eller till och med bara en generation så köper man detta. Fri utbildning, barnen får en jättebra uppfostran som förbereder dem i redan tidig ålder för att umgås med andra och bli social. Det finns studier i bland annat Danmark på det där. Invandrare som har varit i Danmark i 30 år har nästan anammat hela det danska. Men Per, vad tänker du? Man kan visst diskutera värderingar och jämföra, precis som du gör. Men det är väldigt svårt att överföra värderingar till andra grupper. Och man kan inte förbjuda människor att ha helt annorlunda värderingar. Däremot kan man prata lag och kulturella uttryck. Börjar man följa lagen så kommer värderingarna att förändras. Jag ska bli lite personlig. Jag är uppväxt på 60-talet i en ganska mycket hardcore frikyrka. I den här weberska protestantiska arbetsmoralsandan. Men vi delade inte majoritetssamhällets värderingar kring synen på sexualitet, på jämställdhet. När du-reformen kom och liksom det skulle bli platta strukturer, inga auktoriteter. Så det var ju tidens, väl världens undergång i sådana subkulturer. Men vi och mina föräldrar till exempel var de som startade färdtjänst i Sverige. Trots de här konstiga värderingarna. Därför kan man inte förbjuda sånt. Men man måste vara funktionell och följa lagen. Och sen var vi ju vita och pratade svenska och vi kunde koderna, de här otroligt subtila sakerna eftersom vi var uppväxta här. Så det var inget bekymmer för oss. Men jag menar att det är mer viktigt att prata om sånt och sen kan man förklara varför vi har de här lagarna och de här sedvanorna. Till exempel när man kommer med en bil och tvåfil väg och så blir det ett vägbygge där så blir det en fil och så plötsligt så är det så här blixtlåssystemet. Det finns ju ingen lag på att man ska köra varannan bil in. Man blir vansinnig om någon tränger sig före. Det är liksom... Det finns mycket aggression i de bilköerna. Ja, det gör det. Men har vi förklarat detta då? Alltså det är massa sådana små subtila saker som vi borde förmedla på ett annat sätt. Nej, men jag tänker jag köper apropå det argumentet att det är klart man inte kan berätta för någon. Det här är värderingarna, de ska du anamma. Men det är ju precis som det är på att följer man lagar. Alltså, har man kontakt med institutioner, ja, men då kommer vi skaffa värderingar för att motivera det där. För att det är vårt sätt att rationalisera. Och det är väl där jag tänker på att debatten går fel. Att vi pratar om värderingar som om de finns där utanför människan. Men det är egentligen bara vårt sätt att rationalisera. Ta till exempel det här bara med rökningen. Alltså det med att man inte får röka inne på restauranger. Det var ju något som man tänkte så här, ja, men det här kommer aldrig funka. Sen införde man lag. Helt plötsligt... Så kanske inte de här djupa värderingarna, men i alla fall de här ytliga ändrats av det. Bilbälte är samma grej. Så att jag tänker på det där handlar det mer om vad är hönan, vad är ägget, vad är det som påverkar. Men uppenbarligen är det helt klart att det är människors sätt att förstå och fungera. Men Kejsar, kan det inte räcka med att om man kommer från Pakistan till exempel som dina föräldrar gjorde, kan det inte räcka med att de följer lagen, den svenska lagen? Fine, måste man tvinga på dem att ta på sig eller ta av sig skorna, skaka hand eller inte skaka hand eller en massa andra saker? Är det inte lagen bara good enough? Men jag tänker att den räcker ju inte riktigt. För det är så att bra, i bra system som inte är totalitära, de reglerar ju inte 100 eller 80 eller 90% av den här sociala tillvaron. Man reglerar kanske 20 som är 1 eller 0. Det är det som blir lagen. Sen sker det ju massa mellanmänskligt. Som är lite så här fine tuning.
Och även där finns det ju, det är därför vi har de här begreppen som är lämpligt, olämpligt. Och vi är ju sociala varelser som vill ligga någorlunda rätt till gruppens beteende, inte sticka ut. Och jag tänker att inte prata om det. Det är det kanske det jag vill komma åt. Inte kanske att man sett så här är det eller så här är det inte. Men att vi inte ens pratar om att det skulle finnas. Det är det som skapar en osäkerhet. Varför pratar vi inte om det? Min förklaring är just det. Jag tror att det är tudelat. Ena är där att vi har någon idé apropå där i den postmodernistiska relativiseringen. Alla kulturer som är lika bra. Och vi ska inte hålla på att påtvinga någon annan vårt sätt att vara. Det är det ena. Och det andra är lite mer inne på att jag tror inte vi liksom inte tränade i att umgås och hantera med olikheter. Så där har vi inte utvecklat. Men nu är vi mer eller mindre tvungna. Det är därför de här diskussionerna uppkommer nu. Alltså med världen och vad är svenskhet och så vidare. För att nu börjar verkligheten som är mångfaldig och olik, den börjar tvinga oss in i en sån debatt och en diskussion. Men redan inför den här debatten har vi fått en del kritik i sociala medier och sådär. Det har sagts att det här debattämnet, alltså svenska värderingar, det är inte värdigt ett av landets äldsta universitet. Varför odla nationalismen som redan växer helt hialöst? Hialöst betyder då väldigt mycket. Vad säger ni? Hur stor är risken att man så att säga krattar för nationell chauvinism och högerextremism och så vidare? Jag tycker det är fascinerande att vi är överens om en sak som inte alls var en självklarhet om vi bara går ett decennium tillbaka. Och det är att svensk lag gäller. Alltså där har det hänt någonting i diskussionen. För precis det här som du tar upp, alltså går vi tillbaka bara 5-7 år så var det på något vis att det på norska kallar man det för snällism, alltså man ska vara så snäll och man ska vara så förstående och folk måste ju få vara på sitt vis. Men när det då kommer till hedersrelaterat våld, att flickor inte får välja vem de ska vara ihop med och när man vill ha barn, då har vi på något vis inte vågat ta debatten tidigare. Jag tror lite grann det du är ute efter, att det finns en nivå som vi nu äntligen är i skarpt läge med som är så viktigt. Och det, vilka är de här värdena som man har kämpat så mycket för, till exempel kvinnors och barns rättigheter, alltså att man är kring det, och vad kan vi göra så att vi får med oss så många? Och då tycker jag då har ju vi faktiskt data som visar. Och det är faktiskt rätt glädjande, även om media nästan alltid tar upp den med negativa sidorna. Människor förändrar sina värderingar. Vi kan belägga att värderingar förändras. Vi får allt fler människor som visar respekt för barn och kvinnor. Och de som har de stora vinnarna på migrationsrörelserna, på de som kommer hit, är ju faktiskt kvinnorna som får en plattform som är mycket starkare än den någonsin har haft tidigare. Barn som får en utbildning och som också blir lyssnade på. Så det pågår ju en underliggande, ska vi säga, väldigt positiv utveckling. Men den här snällismen, alltså att inte våga ta en diskussion när man ser någon som kanske slår ett barn och så vidare, som det var för inte så många år sedan. Det känns skönt att vi har tagit oss förbi det där. Men vi skulle behöva göra det på många fler områden. Vi skulle behöva träna oss i civilkurage att vara tydliga med vad som helt enkelt inte är förhandlingsbart. För det finns ju delar. Och det där, jag menar, det är det som är att diskutera värdegrunden. Alltså, vad är det som konstituerar ett samhälle i norr som vi menar är icke-förhandlingsbara värden? Om man uttrycker det så blir det mer meningsfullt än att prata om svenska värderingar. Icke-förhandlingsbara värden, ja. Ja, som vi delar. Dan-Erik. Ja, detta är ju, det är ju det som jag och några kollegor nu ska undersöka. För det finns, å ena sidan är det detta med tydligheten då, va? Och myndigheterna som står upp för vilka regler som gäller, och å ena sidan. Å andra sidan så är ju ett utmärkande drag för välfärdsstaterna i Skandinavien, det är ju förmågan till individuell anpassning. Och det, självklart så finns det lagar som vi inte ska rucka på, men samtidigt så är ju det fina här är ju detta med förmågan att också se de individer som vi möter och inte utgå ifrån att i den här de här människorna som kommer härifrån, de är präglade av hederskultur och då ska de här, utan att det finns en öppenhet och en försiktighet.
Och jag tänker också detta med alla dessa människor som brottas med att stå någonstans mitt emellan. Jag tänker på Marianne Bakhtiaris böcker där hon vittnar om hur hon på föräldramöten och i utvecklingssamtal får tolka sina föräldrar, alltså vad läraren säger till sina föräldrar, och hon gör om det helt och hållet för hon vet att det här kan jag inte säga till mamma och pappa för då blir det fullständigt bakut, utan hon hittar på, och många vittnar om det här också, och många som har en kultur med sig men som kärar ner sig i en svensk kille eller tjej och som ska gifta sig och bryta, och man vet att de går språket och traditioner och förlorar det. Alltså, heder är ju inte bara, handlar inte bara om att någon står och är beredd att slå ihjäl dig om du bryter någonting, utan det är ju ett jättesvårt spel. Och därför så kan man inte bara banka in att det här gäller i Sverige, utan det är ett givande. Tycker du att det finns en övertro på det då, möjligheten att kanske inte banka in, men att förklara så här ligger det till och stå upp för de här oförhandlingsbara, eller vad du sa, värdena? Ja, det är klart att vad det gäller förtryck så är det ju självklart att och om det är så att det går att tydligt påvisa, i vissa fall är det ju helt uppenbart, självklart jag försvarar ju ingen våldsanvändning och så, men det är ju mer komplext än att bara men en huvudduk betyder inte per automatik att det under denna duk döljer sig en förtryckt kvinna som inte kan fatta egna beslut. Så enkelt är det ju inte. Per? Ja. Häng på här. Hur liksom förmedlar man de här värdena som är så viktiga då? Om vi nu inte ska kalla dem för svenska så är de i alla fall inte förhandlingsbara. Men för det första kan man ju konstatera att migration har alltid ett pris. Vem som än migrerar till en annan kultursfär. Det är och kommer alltid vara så. Och det är knöligt som attan. Om man nu ska bedriva, om vi nu pratar om invandring och integration, så är jag ju mer och mer övertygad om att man ska ha obligatorisk samhällsinformation över tid. Och det kommer inte lösa någonting omedelbart. Sen när man så småningom blir man en del av det svenska och lär sig också genom misstag. Men jag tror att samhällsinformationen skulle till exempel kunna bli mycket bättre med kunskap om var vi ligger på den här World Value-kartan, men också om vetskap om vilken typ av samhällen människor kommer ifrån, och att den ska ske över tid. Det är väl ett litet förslag i alla fall som skulle kunna bidra något. Jag vill bara säga till er här på Café Aten ikväll att om det är någon som vill kritisera, invända, fråga eller kommentera, så räck upp handen, så finns här ett par publikmikrofoner. Där borta har vi en till exempel. Om det finns några kommentarer. Vi har en där direkt. Ska vi ta den på studs då? Ja. Säg gärna vad du heter. Mustafa Panshiri, jag är tidigare polis. Jag reser land och liker runt och föreläser för ensamkommande, speciellt om vad det innebär att leva i Sverige. Hör ni mig? Nej, nu? Den är jättenära nu. Hör ni mig nu? Jo, det här med kultur och lagar. Jag har ju åkt runt och pratat mycket om lagar, men jag har insett att det inte riktigt räcker. Och jag kan ta några exempel, exempelvis med barnaga. När jag förmedlar att i Sverige får man inte slå barnen, så brukar jag fråga: varför tror ni att man inte får slå barnen? Då brukar svaret bli: för då kommer socialtjänsten att ta barnen ifrån dem. Men det är ju inte därför vi inte slår barnen. Vi slår ju inte barnen för att det är fel. Det är en värdering, det är en del av vår kultur. Bilbälten. Mina föräldrar har i Sverige många, många år sagt till mig och mina syskon: ta på dig bilbälten, annars får du böter av polisen. Är det därför vi tar på oss bilbälten? Nej, då spelar kulturen en viss roll. Jag skulle vilja ställa en fråga till panelen. Integrationsfrågor är på tapeten, alla pratar om det. En föreställning bland våra politiker är att alla vill integreras i svenska samhället. Och att vi ska hitta vägar för att integrera människor. Men jag skulle vilja ställa en fråga till er. Vad gör vi med dem som inte vill integreras? Okej, panelen. Kejsar. Nej, men jag tänker alla som inte vill inkluderas.
Nej, men det är väldigt svårt att tvinga någon. Däremot tänker jag att man behöver skapa incitament. Eller för att man vill vara en del av sammanhang. Det är klart att nu, om det är så att det är svårt att komma in i samhället, då kan man välja apropå att skapa exit-identiteter. Och det är många av oss som har vuxit upp i miljonprogramsområden gjort under livets gång. Så jag tänker på det är väl där att göra det där innanförskapet. För det finns ett innanförskap och det finns ett utanförskap. Det beror väl också på vad man menar med att integreras. Alla kanske inte vill integreras i bemärkelsen när men jag undviker assimileras. Jag undviker att använda ordet integrerat, för då uppstår alltid nära som man inte pallar med att definiera vad det betyder. Mm. Alltså vad är det? Men däremot att man kan bli en del av olika sammanhang. Jo, jag håller med dig till viss mån. Men jag tror man måste skilja mellan vilka frågor pratar vi om. Alltså pratar man om sex och relationer, eller pratar man om demokratisyn, eller pratar man om religion? Det ser lite olika ut, så att säga, den här, vi har religionsfrihet och det är viktigt att värna religionsfriheten. Och där finns det, eller ska inte finnas, ett tryck på att människor ska känna att de måste lämna sin religion bara för att de kommer till ett land som är så sekulärt som Sverige är. Däremot i andra frågor, till exempel jämställdhetsfrågorna som är så tydliga, där finns det ju ett tryck därför att det finns ett rättighetstänk för barnen och för kvinnorna till exempel. Så det beror lite grann på vad det är för frågeområde. Men jag vill ta ett exempel, och det är ifrån Aarhus i Danmark, den här studien som jag skickade, studierna. Där man från 1981 och framåt, det är så länge vi har hållit på med World Value Survey, då kommer man från samhälle med låg tillit till högtillits Danmark. Genom årtiondena så har det gått så här, så att man har mer och mer och mer fått tillit därför att man ser att man lever i ett samhälle som fungerar. Det har skett ganska stora förändringar i människors sätt att se och tänka i just det som är mest grundläggande, tilliten. Utom i ett fall. Nämligen. Och det är de som bor i segregerade områden i sin egen diaspora, där de sluter sig inåt och lever i sin egen värld och inte en del i det danska samhället. Jag tror att det här måste man, din fråga Mustafa är naturligtvis oerhört viktig. Men en av grunden till att det har blivit så, det är ju det segregerade boendet. Alltså lyckas vi inte bryta de här bubblorna, så fixar vi det inte. Alltså det handlar om att skolorna är hårt segregerade och så vidare. Det går igen i alla led. Så skolsegregation och bostadssegregation liksom är en broms för värderingsförändringen? Till och med EBO är rätt så, alltså inte särskilt bra ur ett integrationsperspektiv. Egenboenden alltså, där som gör att man kommer ihop i och inte liksom, och då blir det både att man sluter sig inom i sin diaspora, men det betyder också att man i majoritetssamhället sluter sig inom, så att det liksom, det går från båda hållen lika, och det är ingen del är särskilt konstruktivt ur ett perspektiv av långsiktig inkluderande samhällsbygge. Fler kommentarer och frågor, så vifta. Här har vi en här i mitten, tror jag. Ryck upp handen högt så vi ser. Några kvinnor här borta kanske. Där vill vi. Här bakom dig. Där, precis. Ursäkta, jag heter Said Khatib. Jag har studerat islam och fick sparken efter halvtermin, en och halvtermin från Al-Azhar-universitetet. Och jag betraktar den svenska egenskaper, kulturen, svenskheten är ett mänskligt uttryck för oss alla. Så det spelar ingen roll om det är svenskt eller ej. Så, men jag tycker att det är svenskt. Och det kände jag från allra första dagen jag kom in. Och som tack för detta här skrev jag en bok som heter Bevara Sverige svenskt. Jag menade inte den nationalistiska, fascistiska någonting, utan den här som har inkluderat mig. Så. Och jag reagerade mycket av vissa saker som jag inte tyckte om. Till exempel att ha en islamisk skola. Hur kan jag integrera någon
som läser sin Koran, som tror att det kommer från Gud, som säger: om du har en svensk, förlåt, en kristen eller jude som vän, så du är en av dem. Hur kan jag lämna den här skolan, komma i de här segregerade områden och försöka integrera de här barnen? Hur kan jag stoppa en pappa från att slå sitt barn om den inte går till moskén, eftersom det finns en hadis? Tack så mycket för den berättelsen. Och då kommer man ju raskt över till det här med religiösa skolor och friskolor. Är det någon som har någon välgrundad tanke kring det när det gäller värderingar? Nej, men jag tänker att det är klart att alla sammanhang som är apropå segregerade försvårar för oss att mötas. Mm. Och det är ett stort problem idag att vi nästan har rustat ner alla de forum där folk från olika samhällsklasser eller områden kunde mötas. Skolan var ju ett sånt, det är inte det längre. Men jag tycker den svåra, verkligen svåra frågan på det där, eller som man kan fundera på, det är att många gånger så försöker vi ju balansera olika typer av värden. Mm. Alltså både det här med att man vill få folk att känna sig inkluderade, och då vet vi att men då borde vi göra så här. Men vi vill också samtidigt att vara ett tolerant samhälle där vi vill tillåta olikheter. Då vill vi göra lite där. Och det vill någonstans, och många av de här grejerna står i konflikt med varandra. Och det är väl det som vi håller på hela tiden balanserar. Mm. Det är en svår balans att både stå upp för någonting och samtidigt vara öppen för helt andra saker. Ja, alltså, ja, det som skavar för mig är ju friskolereformen. Men nu har jag själv barn i friskolor och är jättenöjd med det. Men jag menar, återigen, det går ju inte att säga på förhand. Alltså det där är ju någonting som man måste kontrollera. Vi måste ha kontrollsystem som gör att man lever upp till de lagar som gäller för att man ska få driva en skola. Och det finns kristna skolor, det finns judiska skolor, det finns muslimska skolor. Den förkrossande majoriteten av dem är ju kristna. Och de flesta av dem är säkert väldigt, väldigt bra skolor eller tillräckligt bra skolor, och några stycken är dåliga. Frågan är, ska då alla religiösa friskolor stängas, eller är det så att vi ska skärpa kontrollen? Det är väl det som frågan handlar om. Mm. Och Bido, eller vill du kommentera det tillbaks? Nej, men jag ska bara säga att jag är lite inne på samma linje som Mustafa var inne, som ställde frågan apropå. Jag är inte så säker på att lagarna, jag håller med dig, de är viktiga. Men det är inte där det stora kruxet ligger. För det är oftast väldigt ett eller noll. Alltså det är väldigt binärt. Problemet är alla de här mellanmänskliga relationerna som en vardag präglas av. Där just den här värdegrundsdiskussionen, alltså vad den ska vara. Det är där den kan fungera som ett stöd. Och funkar inte den, alltså får vi inte till det där förhandlingssamtalet, då får vi väldigt svårt att möta varandra. Det är ju en sån märklig paradox, eller lite tragikomiskt, att de institutioner som vi hade där vi mötte varandra, som bland annat var den allmänna eller kommunala skolan och värnplikten, de monterades ner eller förändrades just när människor kommer från andra länder. Det var så feltajmat som det bara kunde bli. Som gör man militärtjänst, så säger jag som en gammal vapenvägrare. Men där kan ju en Anders von Krusenstjärna stå axel mot axel med en Mohammed Hassan Ali. Man får fightas för en större idé, så att säga. Och det här är inget förespråkande just för försvaret i sig, eller våld, som ni förstår. Men det är bara en reflektion kring att de här gemensamma institutionerna där folk faktiskt möttes, de finns inte på samma sätt. Och på det viset är ju då friskolorna på många sätt en tragedi, i den meningen att folk inte möts, att vi inte interagerar med varandra. Bipurinen. Eller barnen. Ja, du är inne på något oerhört viktigt där, Per. Man skulle kunna säga att ja, naturligtvis, vi är överens om att de lagar vi har måste bli bättre på att förklara varför. Att det inte är som du berättar om bilbältet och så vidare, utan att vad de verkliga förklaringarna är till varför gör vi på detta viset. Men sen har vi den andra, om man nu tänker sig tre nivåer. Nivån som handlar om att hitta balanspunkter. Och det är det jag tror lite grann vi möts i tänkandet här. Alltså att
Det är ju en sak att säga att okej, det här får man inte göra och det här får man. Men sen hur förhåller vi oss till varandra i en vardagstillvaro där man ska hitta de där balanspunkterna? Det kan handla om allting ifrån slöja, inte slöja, till vilken nivå, vilken gräns och så vidare. Och där måste man bara, det är bara genom att knådas mot varandra, och det är då vi behöver de här gemensamma plattformarna, institutionerna, skolan som är så viktig i det sammanhanget. Jag tror att ska man kunna bryta en del av utanförskapet så måste man också försöka få barnen redan från väldigt tidiga år, alltså på, vi pratar dagismiljö, in i gemenskap med andra barn, så att man inte bara tillhör den egna diasporans barn, det vill säga att somaliska mödrar har uppfostrat barnen i sin värld. Och då blir ju det så otroligt jobbigt när man kommer till skolvärlden sedan, alltså därför att man har redan missat möjligheter till utbyte. Sen har vi den tredje nivån, och det är det som är verkligen enormt positivt, alltså där det liksom är okomplicerat. Vi ska inte glömma bort att det finns många, många områden där det är okomplicerat och där det finns en enorm styrka i den mångfald som är. Det är nästan så att man tror att liksom alla ska bli lika, och det är ju absolut inte tal om det. Olikhet är en enormt fruktbar grund för samhällsutveckling, syn på vetenskap, teknik och så vidare. Men också IT-samhället, allt vad det innebär av möjligheter, är ju strålande för framtidsutsikter. Får jag fråga dig till sist, Kejsar Mahmoud, jakten på svenskheten. Du får runt på din motorcykel. Hittade du någon svenskhet någonstans? Du pratade om surisarna som kör sin surdeg och är hipsters och sådär, men fanns det någon svenskhet? Nej, och det var ju för att jag upptäckte att jag ställde fel fråga. Alltså på samma sätt som, finns det svenska värderingar eller inte? Jag tänkte att det skulle vara något som var statiskt, gemensamt, tidlöst. Så kom jag på, nej men det finns en berättelse. Och landade i så här, men berättelsen är viktig. Jag tänker bara att det vi egentligen behöver, det är ju väldigt många fler Magdalena Ribbings i samhället. Alltså som berättar för oss, som vågar säga så här. Hörru, det där är lämpligt, det där är olämpligt. Det där funkar inte. Sen får man ta till sig, för att det är först när saker och ting blir klara som vi kan börja leka med dem, som vi kan börja förhandla om dem, som vi kan börja en diskussion med dem. Men att landa i att det inte finns något som jag tror många känner så här, vänta, här gick jag in i en glasvägg. Det skapar bara ängslighet, och ängsliga människor, de är inte trevliga någonstans, varken på en arbetsplats eller ett samhälle. Ängsliga människor är inte trevliga någonstans. Det behövs diskuteras vidare. Det här är helt uppenbart. Stort tack till er i panelen. Stort tack till er som följde oss via webb och tv-sändningar. Debatt i Lund återkommer med nya diskussioner och samtal och debatter i en alldeles nära framtid. Tack så ni har allesammans.